Hej och välkomna till Sundhult. Idag tänkte jag att vi skulle göra ett solcellsdrivet stängselaggregat som dessutom är lätt att flytta mellan de follorna vi har och lätt att koppla in så att vi får ett bra elstängsel. Rummet vi befinner oss i idag ekar lite. Det beror ju på att det är så tomt och det är att vi har gjort i ordning det här rummet som ska bli vår kommande träverkstad. Och nu har vi satt upp temporära väggar här och så att vi kan börja fylla det här rummet och arbeta i det ett tag. Så dammar det inte ut så mycket utanför rummet. Ni kanske hör det surra lite, det är kylrummet som står en bit bort här också. Och vi har bara satt upp presenningsväggar som kommer att få vara här ett tag medan vi gör ordning med riktiga väggar och så i det här rummet. Men idag är det inte träverkstad. Idag är det stängselaggregatverkstad. Och hela tanken med det här det är alltså att vi ska göra ett stängselaggregat som drivs på solceller. Som laddar ett batteri som kan köra stängselaggregatet på natten eller om det är dåligt med sol. Och så ska vi bygga med lite skydd och sådana saker också. Jag har plockat på mig lite olika delar som vi ska använda för det här bygget. Flera av delarna finns som länkar, affiliate links, i vår beskrivning. Vilket gör att du kan beställa dem genom att klicka på den länken. Och så, ni köper dem för samma pris som vi gör, men vi får en liten provision här i Sundhult. Bland annat en solcellspanel. Som vi ska använda. Den är på 100 watt. Och den är av typen half-cut. Om man tittar på de här rutorna här. Så är de halva. Vilket betyder att man får en bättre hantering av skuggor. Inte så mycket på den här panelen kanske. Som jämfört om du köper en panel som du har på hustaket. För då kan man dela in. Då delar man in själva panelen i flera sektioner och då blir den inte så känslig för skuggor som hamnar tvärs över panelerna. Mycket smart med bypassdioder och så löser man det. Men vi har en 100 watts solcellspanel här i alla fall. Sedan har vi köpt lite delar ifrån det blå varuhuset som säljer bildelar. Där har vi en säckakärra som dessutom då är ska vara ihopfällbar. Så. Och att vi ville ha en ihopfällbar säckakärra. Det beror på att man ska kunna fälla ihop den snabbt och kunna ta in den lätt i en bil utan att ha ett jättebagage. På säckakärran så är det tänkt att vi ska kunna ha solcellspanelen. Dessutom så ställer vi en låda med styrutrustning och stängselaggregat. Och så har vi en låda då med batteriet i. Och vi har valt ett större batteri på 100 ampertimmar. Tanken är att vi ska kunna använda det här aggregatet även på vintern när det inte är så mycket ljus. Och då vill vi förvisa oss om att vi kan ladda batteriet en del. Och då är det ett batteri som är avsett för att jobba tillsammans med en solcellsanläggning då. Så det är i botten så vi får vikten långt ner. I lådan som vi har för att styra själva allting så har jag plockat ihop lite grejer. Vi har en solcellsregulator som är densamma som vi har använt i vårt pumpsystem. Dels för att det ska vara precis likadant. Vi kan byta delarna om någon skulle krångla så har vi några reservdelar. Totalt overkill för den här applikationen med den storleken. Men vi valde just det att ha samma så att det ser likadant ut. Passar att byta ja, oavsett vilken applikation vi vill köra den i. Så att den är ganska mycket overkill så man kan köpa en mindre variant om man vill. Det är också den med blåtandstyrning. Och blåtandstyrningen är då tänkt att man inte ska behöva öppna de här lådorna egentligen för att stänga av aggregat och så. Sedan har vi en automatsäkring som vi kopplar till solcellerna.
Vi har kablar för att koppla in batteriet med säkring på. Vi har snabbkoppling till batteripoolerna, tänkte vi att vi skulle köra. För att snabbt kunna dela på de här två lådorna, om jag ska plocka in den i en bil, så kan jag koppla bort batteriet och så får jag alla sladdar till den här snabbt och lätt utan att behöva ha massa verktyg. Vi har också en kabel här som jag får ut den, som gör att vi kan koppla in vårt stängselaggregat till 12 volt. Aggregatet vi ska använda då är ett Foga 500 Dual. Och Dual betyder att det är 12 volts drivet, det här aggregatet. Så man kan antingen köra det via en nätdel, en vanlig nätdel till ett vägguttag, eller så använder man den medföljande kabeln och koppla in den till ett batteri, och då sitter det klämmer på de här kablarna. Men eftersom jag vill koppla in den till en solcellsregulator, så har jag tagit väck klämmerna där. Den är på, ska vi se här, det står 5 joule. Och vi har använt det på flera ställen tidigare, så, och det har fungerat bra för oss, så vi tänkte att vi skulle använda samma aggregat igen. Till sist så tänkte jag koppla in ett åskskydd på den här anläggningen också. Det här åskskyddet fungerar på det sättet att i den här så har man kopplat in sin jord. Här kopplar man in stängselaggregatet. Så kopplar man in stängslet, stängseltråden ut här. Skulle det vara åska, så kommer det att gå i stängseltråden, komma hit. Och istället för att gå genom den här fjärden in i aggregatet, så hoppar det i det här gnistgapet här över till jord, vilket gör att vi slipper få in åskspänningen in i aggregatet. Det här är ett mycket bra åskskydd. Hela stängslet man har, det fungerar ju som en antenn och kan ta upp åskvädret. Så till exempel gänget på Tarva gård, YouTube-kanalen, ni som har tittat på den, ni har ju sett att de råkade ut för att stängselaggregatet gick sönder. Nu blixtrar till igen. Mm. Så gå ut och se om vi får liv i det där elaggregatet. Det knäpper inte här i alla fall. Nej. Shit. Lyfter vi på hinken. Oj! Hey. Det kan vara därför det inte funkar. Alltså... Oj, vad fasiken har hänt? Det har ju splittats itu. Men du kan ju inte vara där och pilla nu. Du måste ju plocka ur elen först. Och det kan mycket väl ha varit så att när åskan slår, så gick det genom, eller rättare sagt direkt in i stängselaggregatet och via kablen ner i jordkopplingen i eluttaget där. För att undvika det så sätter man en sådant här gnistgap. Det här gapet är en liten, liten distans emellan här, som är anpassad för att när det kommer en hög spänning in här, så hoppar det då ner till jord. Istället för att gå genom den här fjädern och via den skruven där man kopplar in stängselaggregatet. Ett ganska billigt, jag tror en sån här kostar... 140 kronor, så det är ganska billigt och bra åskskydd att ha. Så jag tänkte jag skulle försöka montera på det här på lådan också på något sätt, så att vi får in ett sådant skydd denna gången. Om vi ska titta på hur jag har tänkt mig det här då, så är det ju tänkt att allting ska sitta på den här säckarkärran, eller trilla, eller vad det brukar kallas. Längst ner så sätter vi lådan. Där vi har ett batteri. I den övre lådan som jag nu då ritar lite förstorat för att jag ska kunna visa de delarna som finns med där i. Så ska vi då ha solcellsregulatorn. Och det är en solcellsregulator som är en MPPT. Som hela tiden letar efter det optimala läget för solen, att få ut bästa effekt hela tiden. Och det är en Victron-omriktare som finns med i länken här nere. Till
den här lådan så kopplar vi ju vår solcell också. Och den solcellen är tänkt också att fungera lite som tak till de här lådorna. Jag har inte riktigt kommit på hur jag ska koppla in den i det här, i den här säckarkärran, eller sätta den, montera den rent mekaniskt. Så det ska ju fortfarande vara lätt att fälla ihop själva säckarkärran. Hur som helst, den här kopplas in till solcellsregulatorn. Finns tydligt angivet hur den ska koppla in. En plus och en minus. Och där, det glömde jag visa, för den kabeln har vi här. En 5 meter lång med färdiga kontakter. Och jag tror att vi ska försöka hålla den 5 meter även om den sitter monterad på vagnen. För det kan ju komma situationer där man får aggregatet på ett ställe som det inte passar riktigt, utan man behöver dra bort solcellen. Så jag tänker behålla det först så vi får testa, så kan vi korta av det. För den här kabeln är alltså speciell för solceller med dubbelisolering. Så att den ska vara säker. Batteriet har vi ju glömt att koppla in här. Vi har en pluspol att koppla in. Och så har vi då en svart minuspol. På den här så ska vi se till att sätta in en säkring också, så vi säkrar av batteriet. Likadant på solcellen så sätter vi in en säkring så att vi säkrar av det. Och det är där vi har den här automatsäkringen som vi också kan bryta lätt anslutningen till solcellen för att koppla bort den. I den här lådan så sitter det också då ett stängselaggregat som vi kopplar in som last från solcellsregulatorn. Och även här så ser vi till att ha en säkring på vägen. Det här aggregatet ska vi köra genom vårt åskskydd. Hur såg det ut? Det såg ut ungefär så här, va? Det är så här den schematiska bilden ser ut på åskskyddet. Och då kommer vi med stängseltråden härifrån som ska ut till stängslet, koppla in det där, och sen här borta så går det vidare ut till vårt stängsel. Och sen så har vi en jord som ska kopplas in också, och den kopplar man in här. Och så kopplar vi in den här jorden. Den ska ju gå till spett ner i marken här sedan. Och ska man följa de anvisningarna som finns, så ska man ha ett spett per hjul som aggregatet är på. Så om det då är på 4 hjul så ska vi egentligen ha 4 spett. Men vi får se hur många spett vi orka med och hantera här. Ett litet tillägg till det här åskskyddet. I beskrivningen som jag såg när jag plockade ihop efter mig, då stod det att den här jorden ska vara separat från den jorden som sitter till aggregatet. Och den jorden ska sitta 10 meter ifrån den jorden som är till aggregatets jord. Vi har ett sånt här åskskydd till andra aggregat på gården som vi har haft bra länge. Och där kör vi faktiskt samma jord till aggregat som den här jorden till åskskyddet då. Det har fungerat, så att jag tror vi låter det vara så här, även om man får bästa möjliga funktion om man då separerar den här jorden från den andra jorden. Och den här jorden skulle då ligga 10 meter ifrån aggregatjorden. Men det här är den schematiska bilden. Vi kan skriva, ta en grön penna där. Så skriver jag då stängselaggregat. Så här ser det ut.
solcellspanelen kopplad till solcellsregulatorn som ser till att ladda batteriet. Här har vi vår last som vi kan köra antingen direkt ifrån solcellerna eller till vårt energilager som står då på säckarkärran. För att skydda aggregatet så har vi satt ett åskskydd där vi kopplar den utgående ledningen via den här spiralen ut till stängslet. Och jorden går till den här bågen här. Och det här, på den här bilden så ser man ju då tydligt att egentligen så är de här två helt galvaniskt skilda. De är isolerade från varandra. Skulle det komma en blixt så går det i den här, hoppa i blixtgapet och så ner till de jordspetten som vi har bankat ner i marken. Det här är målbilden för dagen. Då tänkte vi oss det här. Att den skulle sitta här på något sätt. Sen tänker jag borra några hål här som för att sätta buntband för att kunna sätta fast solcellskabeln när den kommer in här så att inte den som en dragavlastning. Då kommer den in precis här. När den kommer in på den sidan kanske snarare. Vi vänder på det så kan den komma in där. Och gå i en båge bort här. Så då sätter vi... Ska vi se, vad hade vi solcellskabeln här nu då? Den har vi här. Då sitter själva regulatorn där. Inte jättelätt att koppla in den, men det ska vi nog lyckas med. Vi ska se om vi kan få plats med aggregatet. Vi ska se hur vi ska göra med kablarna ut.
koppla ihop det här då med det medföljande. Smutsigt, så, bättre. Bandolet. Får koppla in stängslet här till det här, så tänkte jag då kan jag dra en markledning dit ut. Här har du markledning. Nu är allting inkopplat i lådan. Slår vi på aggregatet så. Och sen är det ju tänkt att man ska kunna ha locket. Nu är det olika här. Så att här är kabelutsläppen här, så att säga. Så. Och sen så fanns det ju med. Så att om man vill så kan man skruva på såna här band runt, eller sätta på ett band runt. Så. Den lådan klar. Snäpper vi fast det på batteriet här. Kanske ska vända på det först. Ja. Så. Nu är systemet igång. Och jag har precis satt igång för att uppdatera solcellsregulatorn. Eftersom den är blåtandskopplad så kan jag uppdatera den via mobiltelefonen, vilket den håller på med just nu. Det går nog som jag hade tänkt mig här, kanske att få den här remmen att gå runt här för att hålla. Ja, titta, det gör det precis som jag hade tänkt mig. Bara vi länger den lite. Så, då sitter den där. Nu har jag uppdaterat programvaran. Då ska vi se om vi kan stänga av utgången så vi slipper få en stöt när vi håller på. Ja, aggregatet tickar där inne. Så då trycker jag här, load output. Knäpper det där, det är precis på gränsen. När det inte är belastat. Så där, nu är det avstängt också. Då tror jag ska gå ut och testa. Ska vi se om solen ger någon effekt. Jajamensan, solsystemet fungerar som det är tänkt. Så det som återstår att göra är att vi kopplar in ett jordspett här
Och på den skruven som är här så kopplar vi in själva elstängslet. Och då tänker jag att här kan vi koppla in en flertrådig markledning eller så till ett handtag som vi bara kan hänga på befintligt elstängsel. Och så drar vi ut här till stolpar som vi kan ta ner i marken. Så nu får inte den här ramen komma emot, för här har vi ju, även här så går ju stängslet ut. Och då får inte den här ramen komma emot. Jag skulle ha satt den här åskskyddet längre in där. Av den anledningen. Jag vet inte hur man ska fästa den här, för man behöver nog fästa den här lite så att inte det blåser iväg. Man kan, på något ställe så har vi bara dragit ett band runt. Typ bagagerem som håller den på plats. Så. Det skulle man kunna tänka sig här också. Det blir ju inte stort så. Och jag kan plocka båda lådorna, en låda var för sig, in i bilen och sen en liten säckarkärra. Och ska man köra emellan andra ställen så kan jag alltså hissa upp den här så att jag får det lätt att flytta den mellan olika hagar då. Nu är solcellen upphängd på allra lättaste sätt. Bara en tråd som man hänger på själva säckarkärran. För den är ju bara ihopfällbar när man ska packa den i bilen. Och då kan man häkta av den. Och här nere så sitter det en bagagerum. Här är två stycken jordspett som vi ska ha med oss. En klämma för att koppla in jordspetten. Och stängslet kopplar vi in med ett vanligt handtag som vi har kopplat här. Jag tänkte vi skulle gå ut och prova och se hur det fungerar på ett stängsel, om det kan fungera som vi har tänkt oss. Så, allt inkopplat. Använder vi telefonen för att starta själva aggregatet i lådan via Bluetooth. Ansluter den. Och så väljer jag sätt igång utgången. Hörde ett knäpp där. Jag har kommit ihåg allting nu. Jordpinnarna är nere, solcellen är inkopplad, handtaget är på plats och jag har startat solcellen via telefonen. Då tänkte jag att jag skulle använda en stängseltestare och se om vi får någonting elstängsligt här, även om det inte är så mycket röjt under. Jag vill visa det, jag tycker den här är häftig. Här är en platta här bak som man ska hålla i för att få jorden. Så man behöver inte ha någon jordpinne till den här testaren. Och här uppe, den lilla anvisningen där, den är till för att man ska kunna sätta den på mot stängslet där, eller tråden. Och att den inte hoppar ur så man ändå kan trycka. Man behöver liksom inte hålla den där lilla spetsen där, så som ibland glider av. Utan då sätter man den anvisningen där istället. Ska vi se om vi får någonting. Säga att det är fel. Vi har ett fel här till höger ut som går rätt mycket ner i jorden. Men vi får ut i alla fall oj, nu tappar jag greppet. Vad fick vi ut? 3,1 får vi ut där i alla fall. Och det är trots allt trots att vi har något större fel bort igenom här någonstans. Det är ju inte helt röjt under stängslet. Det får väl duga. Jag känner mig nöjd. Vi har byggt ett solcellsdrivet stängselaggregat som flyttas med en ihopfällbar säckarkärra. Lätt att plocka ner i delar i två lådor och solcellen är bara häktad av och så lassa in det, skjutsa in det i en bil.
Perfekt. Det var ju dagens mål. Vi lyckades. Kolla gärna i beskrivningen efter vilka delar vi använt och så. Och till nästa video så säger jag hej hej från Sundhult.